Sergeant? Ja, kapten! Etablera en utsiktspost där nere. Kod röd, repetera. Vi har kod röd. Utsiktsstand Charlie, verkställ! Iväg, iväg, iväg! Det är en stor en. Walt Disney presenterar för första gången på video. Rymdcentralen, kom in. Hör ni mig? Historien om två leksaker. Finns inga tecken på intelligent liv någonstans. Hallå? Hoja! På väg mot ett spännande äventyr. Mitt namn är Woody. Det här är min plats. Hoja! Jag är Buzz Lightyear. Jag kommer i fred. Du är ett barns leksak! Du är en tvär och bitter liten man. Där inga vanliga regler gäller. Dra! Fick mig igen! Jag gillar inte konflikter! Buzz, kolla vars män! Bar! Du driver med mig, eller hur? Imponerande vingbredd. Mycket bra! Vadå? Va? Han kan inte flyga. Jo, jag kan. Kan inte. Kan. Inte, inte, inte! Följ äventyret med svenska röster av bland andra Björn Skifs. Till oändligheten och vidare! Toy Story. Se om! Kan! Ja!